men du, titta nu. Titta på bilen nu, titta på bilen. Nu ska han släppa bilen. Får du igenom eller? Behövs en liten knyck här bara. Åh, hej! Vi ser vad viktigt det är med säkerhetsbälte. Tittar du på bilen då? Ja, det sitter en docka i den här bilen också. Ja, just det. Vad bra. Kommer ni. Och det kommer att göras två stycken släpp. Det andra släppet, det kommer då brandkåren att stå för. För att kolla nej, och du, testa lite grann. Nej, du får släppa min hand. Du lyfta. Nu ska vi se, nu kommer de med två stycken. Ett antiklimax. Ja! Kom kraschen! Och ni ser i fronten, det är mer än halva fronten där motorn sitter som trycks till. Och det här är alltså en hastighet utav 50 km i timmen. Se om det sitter...